Vilken känsla går in i det här VMet? Med en väldigt god känsla. Det får jag verkligen säga. Jag har längtat till att få komma hit och nu är jag äntligen här. Och jag, var i, jag var vid stadion igår och kollade när andra tävlade. Det var väldigt roligt. Har du känt på ansatsmatchen? <laughs> Nej, så långt har jag inte kommit än. Mm. Men vi ska till uppvärmningsarenan idag och checka läget lite. Mm. Och så. Mm. Hur är självförtroendet med tanke på att du kom in väldigt väldigt Du kvalade sent med 6,72. 6, 72, 6 72, eh, sex centimeter från ditt pers. Var, mm. var är du självförtroendemässigt? 6 alltså, centimeter från mitt pers, det är nog bra. Det är ändå väldigt bra med tanke på liksom, allt som har hänt um, tidigare. Så det ja är, ja, det här säsongen, alltså hittills har det varit okej. Okay. Det tycker jag. Um, så jag går ändå in nu på onsdag då med ett bra självförtroende. Mm. Mm. Om man tittar tillbaks då, eh, VM för två år sedan, då nådde du finalen. Vad talar för att du gör det nu igen? Nej, men man vet ju aldrig. Um, det blir ett starkt startfält uh, som ställer upp och um, kval är ett kval. Man vet ju aldrig vad som kan hända, um, så det är bara att liksom fokusera på det, försöka göra sitt bästa där um, och ja, utesluta allt annat som inte har med det att göra. Mm. Du är ju inte äh, ny längre. Du har Nej. varit i den här branschen i några år nu. V vad tycker du? Blir man klokare? Eller? Det blir man. Man lär sig ju alltid något nytt. eller ja, Man måste ju inte lära sig något nytt hela tiden. men Nej. Man får ju alltid med sig något viktigt. Ja. får man ju. Um, som Från Rio har vi tänkt om lite. Uh, vad skulle ha gått fel där och vad jag borde ha tänkt på um, som kunde ha gått bättre. Så det tar jag väl med mig in hit då. Mm. Är du klokare, coolare idag tror du? <laughs> ja men det tror jag. Det tror jag faktiskt. Alltså man blir ju mer avslappnad i flera mästerskap man har varit på. Mm. Man känner sig säkrare och samtidigt som man har tävlat mot dessa tjejer. Alltså man, ser ju liksom... man blir ju inte lika nervös som i början av när man mötte dem. Utan nu är man en av dem. Mm. Och man är här för samma orsak. Mm. Så det är... Vad är du för målsättning? Det är självklart att ta mig igenom kvalet. och Sen så hoppas man självklart på final. Men det är kvalet som är... Det är ja, det där det gäller. Så det, det gäller att hålla sig lugn och gå in i sin bubbla och verkligen bara ge ett. Mm. Mm. Men du tänker inga konkreta längder? att? Du ska nej. Nej, ja, nej, längder just nu kan jag inte säga något om. Utan det är väl att bara ta mig igenom kvalet. Man vet ju inte heller hur folk hoppar. Nej. Så några längder kan jag inte säga just nu. Men det är väl att försöka, ja, försöka hålla koll på liksom det jag gör och hålla mig liksom sansad. Och inget stress och inga onödiga liksom energispill och hit och dit. Utan det gäller bara att göra det jag ska göra och sen så får jag se hur långt det räcker.